Det är vittnesförhör med Anton Pettersson, åklagaren, på inleda förhöret. Varsågod. Tack så mycket. Hej Anton, hör du mig ordentligt? Ja, jag hör dig bra. Bra. Jag tänkte fråga dig vad du hade för arbetsuppgifter 21 juli i somras i samband med den här händelsen på Hällbyanstalten. Ja, vi började ju med att byta av några kollegor som höll ena infart, eller infarten till anstalten där. Så vi bytte av dem där, det var ju på kvällen, nu kommer jag inte ihåg exakt tid, men jag skrev ju PM om det. Ja, så vi stod och höll den infarten ett tag, kanske ja, någon timme. Sen fick vi order om att rulla in då på anstalten, jag och min kollega, vi var ju två stycken. Och ja, så vi rullade in där då. Och vi skulle, fick ju uppgift då att höra säkra beslagen då och höra den kvinnliga målsäganden. Så vi började ju med att ja, säkra de här beslagen som vi tog då i vaktrummet. Och ja, det var ju en del folk på plats där då. NI var ju där och folk från anstalten var där. Så vi var ju inte först in i rummet så att säga, utan det hade varit folk där och ja, sen kom vi då och tog beslagen och ja, foto och dokumentera då. Sen efter det så höll vi förhör med den. Vi gjorde, jag och min kollega då. Det bröts lite här sista halva minuten. Tror du kan upprepa lite kort, backa lite? Ja, vart var det från, vart tappade mig då? Från höll förhör. Vi ser att ni höll förhör. Ja, precis. Ja, men vi höll ju förhör med den kvinnliga målsäganden efter vi var klara i vaktrummet då. Ja, det var inte mer med det. Sen var vi ju klara och åkte därifrån då. Men det var de två arbetsuppgifterna vi blev vårdade till. Och de här beslagen då, vart görs de och hur gjordes urvalet? Hur visste ni vad ni skulle leta efter? Nej, men det var så att vi var ju bara i vaktrummet och sen fanns det ju en, ja, det gick ju in ett litet rum, ja, liksom in där. Jag gjorde ju en karta där, en ritning, jag vet inte om ni har tagit del av den, där jag försökt förklara vad vi hade varit. Men beslagen av de här modifierade tandborsten och pennorna där, de togs ju i själva vaktrummet, i papperskorgen där. Och sen tog vi ju ett beslag inne i det här biutrymmet, om man säger, om ni förstår vad jag menar, till vaktrummet. Det var ju en sax som, och den satt ju fast i en stålvajer i under ett skåp liksom. Så var det en bänk där. Jag minns inte om den var hel eller om den var trasig, men vi tog ju, klippte ju av den i alla fall och tog den i beslag också. Och vi hade med oss en person från anstalten som jag fattar för någon chef som ja, förklarade liksom vad som var normalt och onormalt, så att vi skulle kunna sortera i vad vi skulle ta för någonting. Så att, ja, det är ju svaret på din fråga, att den personen fick vi hjälp av. Jag kan dock inte säga vem exakt, hans namn eller rang, men som jag uppfattade så var det någon med lite högre rang på anstalten som jobbade där. Och sen var det ju inte så svårt att se, ja, de här modifierade sakerna, de, ja, det krävs ju, var ju inte så svårt att lista ut själv att ta dem i beslag. Pizzorna och där var väl ingen större anledning att ta, som vi såg det. Och sen var det väl inte, som vi ansåg, något mer utav värde för utredningen. Vi bollar ju med i jourhavande förundersökningsledare där också. Ja, under tiden förstås. Vad
Och sen berättar du att ni hör den kvinnliga målsäganden efter, efter det här. Mm. Hur upplevdes hon och vad fick du för intryck av henne i samband med förhöret? Nej, men hon var ju enormt stark, tyckte vi, både jag och kollegan. Alltså med tanke på vad hon hade varit med om. Så ja, vi, alltså hon kunde rådgöra liksom för och berätta vad som hade hänt. Lugn, hon var lugn, sansad, ja, samlad på att, vi var ju imponerade över att, liksom, att hon var så pass ja, i det här, efter att ha varit med om någonting så länge och sån traumatisk upplevelse, så var ju ja, jag personligen var jäkligt imponerad av henne. Det måste jag säga. Mm. Tack Anton, jag hade inga fler frågor. Tack så mycket åklagaren. Då ska vi höra om det är något från målsägande beträden, advokat Andersson. Tack, det är bra. Det är bra, advokat Lindqvist. Nej, tack. De båda försvararna. Nej, tack. Nej, tack. Nej. Då är förhöret med dig slut. Tackar vi för din medverkan.